Tjena på er! Har ni sett något så coolt? En staketsnurra. En till, en till, en till, en till, en till, en till. Idag är det solallas afton, hörni. Häng med! Någonting som var gräsligt populärt på 80- och 90-talet var solarna. Eller populärt kallat staketsnurrorna. För det var ju där de satt på ett nymålat staket och svärtade ner alltihopa med sot. Och dagen till ära har vi en hel hög med olika storlekar. Och en annan konstig modell av solar som vi ska testa. Låt oss gå igenom de här lite snabbt och sen inväntar vi mörkret och provar dem allihopa tillsammans. Om ni undrar vad som knastrar så är det pyrohunden som ligger och käkar ben här precis bredvid mig. Vi börjar direkt med den som jag direkt kopplade till en staketsnurra. Och det är den här. Vad står det över ni? Ser ni? Sol Saturnus 261 ifrån Hammargrens. Med de här färgglada fästerna, Tree Color Wheel och den gamla stubinen. Det här fick då pirra lite i magen, det ska jag säga. Jag har en nästan likadan ifrån Falu Pyrotekniska. Minisol. Ser ni? Det nästan ut som de kommer från samma fabrik. Vi har en Colorful Wheel. Den här är från 93 och Svensk Fyrverkeriimport AB. Vi har den nyaste. De såldes faktiskt, eller de säljs ju fortfarande, fast nu känns det som att de är inte alls populära och det är ingen bra kvalitet på dem som säljs, ska jag säga. Men de här är från 2010, tillståndsnumret. De är godkända då och det är Linders Pyrotekniska som har sålt dem. Just den här. Den ska vi prova förstås. Vi har en visselsol också från Falu Pyrotekniska. Och sägnumret på den här är 1992. Någon som provar de här? Grymt kul. Jag har ju provat solar förut hos mig, men nu tänkte jag göra en stor test och jämföra dem. Den här är riktigt cool, tycker jag. För den är gammal. Riktigt gammal. Jag tror att den här har säkerhetsnummer eller godkännande nummer 78. Ni får hemskt gärna rätta mig om jag har fel. Men det betyder alltså att den är snart 50 bast. Och i utmärkt skick. Självklart ska vi prova den. Och här i har vi också en produkt. Och det här är från tyska Nico. Triangel Sonnen mit Verwandlung. Ursäkta min tyska. 3 år i skoltyska hjälper inte. Men i de här så döljer sig en svensk etikett. Och det är också från Falu Pyrotekniska. Fästes med medföljande spik. 10 meter säkerhetsavstånd. Följer med någon spik. Där är den. Coolt. Vi har den största solen. Fabrikstillverkad. Det här är en turbojet-sol. Ser ni hur stor den är? Den får ju alla andra att se så ut som små, jag vet inte vad. Den är från 1988. Det är också helt galet gammalt att de kan vara så här fräscha. Man ska helst sätta den på med bifogade spiken. Helst 3 meter över marken. Det kommer bli svårt idag. Men det får väl funka ändå. Sen här borta så tänkte jag faktiskt bygga mig en egen sol. För att jag hade några motorer liggande. Det här har jag också gjort förut. Har ni hängt med i kanalen här några år så har ni sett att jag har gjort såna experiment. Då ska vi använda oss av det här hjulet som kommer från en annan sol jag har skjutit en gång i tiden. Men som jag ska återanvända. För att få snurr på den här då så behöver vi motorer. Och då har jag 3 stycken här. Och min vana trogen så är det gamla grejer. För vi kör nostalgitema.
Det här är från tyska Weco. Tillverkningsår 1990. Kryssante Membrender. Det är en 20 sekunders motor som används just för att sätta fart på solar. Och bara för att göra det lite extra spännande då, för att jag ska få plats med 3 motorer på den här, så tar jag en annan sort som säkert kommer att göra att det blir obalans på alltihop och att det blir någon katastroffail. Då får ni se det. Så tar vi en guldfontän från Ricasa, och det här är också en alldeles utmärkt motor. Och den här är lite nyare för den är faktiskt CE-märkt. Så nu inväntar vi mörkret och jag ska snickra en sol. Då är vi ute och går igen. Med en gottepåse med staketsnurror. Och ska gå ner till... Ja, det är ju ingen staket, men den funkar ju bra till att spränga brevlådor med. Där ska vi bo idag. Och jädrar vad kul att prova alla dessa snurror. Nu kör vi över. Det är inte alltid man har hammare och skruvmejslar och grejer med sig när man ska hålla på med de här. Men vi börjar med Falu pyrotekniska och minisolen. Och där sitter en liten spik. Så nu ska jag hamra lite. Det är så vackert. Det är så fint. Nästan vindstilla, men mördande kallt. Gud vad det har varit kallt nu sista tiden. Men det hindrar inte Jämtland Pyro. Och nu börjar vi med minisolen från Falu pyrotekniska. Det är så läckert. Tänk att de funkar fortfarande så här bra. De är 40 år gamla och Gud vet hur de här har lagrats under åren. Och så lirar de så rackarns bra. Nu ska vi spika mer. Då är det dags att prova min personliga nostalgikittlare. Sol Saturnus från Hammargrens. Alltså, ja. När man sprang runt på dagen efter nyårsafton och letade efter de här och hittade dem sittandes i träd och på staket överallt. Den ska vi sätta upp. Det coola är att de här, trots att de är 40 år gamla, så har ingen av spikarna på dem försvunnit, utan de följer fortfarande med. Nu kör vi Sol Saturnus från Hammargrens. Då var nog Falu den är lite bättre faktiskt. Och från det glada 80-talet till 1993 och Colorful Wheel. Det känns som bara hälften funkar där. Får vi vänta en stund. Nu är vi framme på 2010-talet och det här är ju moderna grejer. Och Shogun Whistling 3 Rotating Wheel från Linders.
Vad snabb den var. Jädrar. Brann den upp helt och hållet? Jo. Vacker, men det var ju över på 10 sekunder. Alltså. Next! Då är vi tillbaka på 90-talet och Falu pyrotekniska igen, och nu är det visselsol. Påtändan tycker jag. Jädrar vilken fart det var på den där. Va? Bra jobbat. Den var läcker. Mer solar finns det kvar. All right. Det är nu det börjar bli lite kul. Tycker jag då, som fyrverkerinörd. Det här är Falu pyrotekniska igen, fast det här är en import ifrån Nico i Tyskland. Det är godkänt 93. Så nu är vi tillbaka på oldiesarna igen. Nu ska jag hitta en tändare bara. Och se om den här funkar, för nu är det kallt. Soltriangel. Åh, den började så fint och så gick den inte vidare. Nej, vad tråkigt. Attans. Det märktes direkt att det här var lite europeisk kvalitet på det. Ja, då har vi kvällens andra blindgångare och vi får vänta vidare ett tag då innan vi plockar bort den där. Synd. Den var riktigt snygg. Nu har vi hoppat långt tillbaka i tiden och det är slutet på det glada 70-talet och vi har en Hammargrens sol, virvelsol nummer 283. Jag vet inte om det här är Hammargrens själva som har gjort den eller om det är Nico från Tyskland till exempel, men i vilket fall ser jag väldigt mycket fram emot att tända på den här. Nu kör vi! Wow! Wow! Läckert jobbat, Hammargrens. Den var intensiv den var på slutet. Den ville liksom aldrig ta slut. Den bara öka. Nej, grymt. Alltså tänk att det här är alltså 50 år gamla grejer. Jädrar, man kunde göra fyrverkerier förr alltså. Nej, grymt coolt. Nu byter vi igen. All right. Kvällens största konsumentsol. Turbo 1-sol. Det här är också tyskt. Det här är också Nico. Riktigt coolt. Flyttar undan lite saker och flyttar undan oss. Nu åker vi.
Läcker. Gud vad läcker det var. Funkar ju superbra. Jag förstår inte att de här grejerna funkar så bra när de är ändå så gamla. Det är så roligt. Och så läcker. Bra jobbat Turbetsolen. Nu ska jag gå och hämta Jämtlands Pyros egna. Hoppas tekniken håller. Nu har kylan tagit en pannlampa och en tändare som behöver värmas upp. Nu kommer vi rulla på en sväng. Då så. Jämtland Pyro Edition på en sol. Kan gå jättebra. Kan gå åt pipan. Men då är det fantastiskt roligt. Som sagt, de här 3 motorerna sitter ihop med en bit snabbstubin. Och här sitter en bit Visco som ska ge mig 7 sekunder. Flytta på mig. Nu kör vi, hörni. Funkar fortfarande. Alltså gud vad jag älskar solar. Det är så roligt. Och den funkar jättebra. Vänta. Inte elda upp min plastljud. Det ska jag använda fler gånger där. Nu hörni, ska jag gå in och värma mig. Det är en magnifik kväll. Vi syns igen snart. Tack för att ni hejar på mig och mina nostalgiäventyr. Det är så underbart att ni gillar det jag gör. För jag tycker det här är så roligt. Ta hand om er. Syns snart igen. Hej då.